Idag är ju tanken att vi ska gifta ihop karossen med plattan på något vis. Vi har ju faktiskt inte riktigt kommit fram till hur det ska gå till än. Ja, vi vet ju hur de ska sättas ihop, men just själva förfarandet att få in plattan under bussen eller att få bussen ovanpå plattan, det får vi se. Det är det du ska få dokumentera nu. Värsta är att ge sig en svets. Ja. Då kommer man ju åka i backen. Tror du på det här? Jag tror inte på det här. Men man får inte tänka så mycket. Välkomna tillbaka till Laga Challenge. Nu kommer vi få se våra deltagare mitt i processen. Har de viljan, kunskapen och tiden som krävs? Det är äntligen dags för etapp 2 av Sveriges bästa bilbyggartävling. Ja, idag är det full gas här inne. Precis som alla andra dagar i princip. Magnus har fått några fridagar när vi har hållit på med plåt och svets, jag och William. För vi har ju lagt upp det som att jag är huvudplåtslagare, William hjälper till med mycket och Magnus kommer hålla på mest med mekanik. Men nu har det varit så avancerade grejer på slutet så vi har fått hjälpas åt allihopa ändå. Det här är vad vi har kommit fram till hittills. Planen var ju hela tiden att vi skulle använda en typ 1 bottenplatta kombinerad med typ 2, alltså bussens ram. Och i förra videon så var inte bussramen med för att den stod i ett förvar så att vi hade inte tillgång att få fram den. Men nu är den framplockad och nu har vi gift ihop bussramen med bubblarplattan helt enkelt. Och så har jag suttit karossdelar på som vi har fått tagit bort. Och haft iväg det på blästring till och med också så att man vill ha rena fina ytor att jobba med. Det är bara den här plattan som inte har blästrat så vi kände att någonstans får vi lägga nivån att vi ska få ihop det också. Man får inte gå ner på allt för nördig nivå. Nej men vi har ju fått börja med att laga ramen. Den var ju av som vanligt, en bussram är ju alltid av där tvärbalkarna har suttit. Och den här saknades helt faktiskt. William tog framvagn och jag tog bakvagn och sen jobbade vi mot varandra. Så när vi kom till mitten då hjälptes vi åt att rigga ihop rambalkarna. Jag behövde inte tänka på vad han gjorde fram och han behövde inte tänka på vad jag gjorde bak. Det här är så fint när man håller på med tyska bilar. Att det finns alltid dokumentation på mått och så vidare. Så vi har ju en måttskiss här som vi har kunnat dubbelkontrollera och kryssmäta och sett att allting stämmer. Och i samband med att vi mätte det här måttet som gick från torsionen fram till främre framvagn så visade det sig att han var 2 cm för lång på den här sidan. För hela ramen var ju splittad på vänster sida så då fick vi dra ihop den tillbaka och sen kontrollmäta om hela igen. Men nu stämmer allting. Så när vi fick den att stämma och kicka upp en lagad, allt som behöver fixas, då sammanfogar vi den med bubblarplattan. Men det håller på att bli väldigt bra resultat här. Fjädringen bak är ju nedlagd några timmar på. Och det är faktiskt de, Wille och Magnus, som har hållit på med det helt själva. Jag har inte engagerat mig någonting i hur bakvagnsupphängningen är. Ja, vad har vi gjort? Vi har moddat dit Mazda RX-8 coilover som vi hittade via laga på bakvagnen för att kompensera bubblan som är lite svagare i torsionen här framme. Det är torsionsfjädring på de här original då. Så vi har byggt på bärarmarna här ett fäste för att kunna montera coilovern och även fått byggt ut från chassit här och kapat ur i bussen då för att de här ska kunna gå och ställa in med de här inställningarna. Vi pratade om tanklocket förra gången att det hade blåst av. Och det har vi faktiskt fixat nu. Istället för att byta hela tanklocket, vi hade ett helt liggande med helt fint gångjärn. Så valde vi helt enkelt att slakta bort gångjärnet från den luckan och svetsa över till originalluckan. Så att man får det enhetligt med karossen. Och så har vi även renoverat upp det här låset för att det här satt ju helt ihop allting. Det gick inte att röra överhuvudtaget. Så har vi vår fina lilla kyrknyckel här. Då kan man låsa så fäller man ner hundörat där.
Här har vi ju då låskistorna som satt i bilen, i skrothögen eller vad man ska säga. De såg ju verkligen ut som att de hade legat på havets botten. Så jag har fått renoverat upp dem då genom att borra upp på sprintarna som sitter här. Och hela insidan här var fylld med rost och jag vet inte vad, mögel kanske. Och jag har tagit isär dem, renoverat upp dem och nu funkar det. Den igen och den här hade den rostat av här framme, så då har jag fått gjort en ny plåt och svetsat dit i den för att få den att lira igen. Men den funkar ju som den ska nu. Det är sånt här som är lite roligt. Man kan ju faktiskt laga grejerna. Så här kan man ju inte göra på en ny Passat från 2017. Det går ju inte att renovera en låskista bara rakt upp och ner ut. Då lär man ju köpa en ny. Men här ska det återbrukas, så då har vi tagit vara på originalgrejerna då. De lirar på fint och funkar i alla fall. Så bland annat så har vi satt ihop en uppsättning lyktor till bilen. Och de här ser ut att ha kunnat lägga på en hylla i flera år och bara plockats fram. Men de är faktiskt i ordning gjorda så att de är fullt fungerande med justeringar och grejer. Så att man kan säga att vi har i princip byggt ihop ett set lyktor av 4 set som var dåliga. Så vi har plockat glas, sargar och så, men att vi har fått det så att det ser precis ut som att den ändå kommer från skogen. Vi har passat in en hel underdel med skärmar och hela köret och förlagat det utanför karossen. Så att det här sitter bara montagesvetsat och montageskruvat för att vi ska passa in det ordentligt när trösklarna sitter på och ja, den sitter ihop med ramen. Så att det är förlagat med nya hörn, nya motorrumsplåtar. De här hålen som är uppkapade är för att fjäderbenen ska få plats. Vi kommer att sätta dit en äldre typ av bakljus. Så här har vi, ja det är nog till och med till andra sidan här. Eller något. Nej, det var den här sidan, det är så rött så man ser knappt vad det är för någonting. Men så där ser det ut original på en äldre årsmodell. Så vi kommer ju att sätta dit ett bakljus som vi har kört i blästerskåp och renoverat. Det är en gammal sarg men en ny lins. Så det är återbruk på högsta nivå. 1600 dubbelport som såg riktigt rutten ut när vi tog hit den. Så nu har vi plockat ner allting på den. Var ner ända till kolvarna, gjorde rent allting. Jag hade till och med fått lite rost i cylindrarna. Så vi har tagit bort det, honat om dem, gjort en rengöring, spolat, putsat, uppsmort invändigt vid kammarna, till ventiler och allting. Så nu ska han vara som i nyskick invändigt. Så vi förhoppningsvis blir vi inte stående någonstans på väg ner över. Det blir inte så jättebra värme av dem original med luftvärmningen från avgasröret. Så då ska vi köra in en liten bränslevärmare. Så man får upp värmen lite snabbare på vintern om man ska iväg eller om man ställer sig och kampar om det är kallt någonstans. Här har vi en hel låda med resterande grejer som ska installeras. Lite nya plåtar. Nyputsad generator med upprenoverad. Så har vi lite bultar och alla originalgrejerna kvar. Och så har vi även fixat pardörrarna så långt det går. Så det sitter ny fals på insidan och så har jag tvungen att byta upp på sidorna. Men jag har inte svetsat färdigt för att jag väntar med att göra det tills jag sitter på plats med trösklar och hela köret. Och det här var ju så jäkligt så att gångjärnen var ju redan avkapade innan. Så att det ska svetsas tillbaka. Så vi har 4 gångjärn här som är delade. Men det var ju så att det gick inte att skruva loss skruvarna i den här karossen för att allting var sönderdraget. Så då har vi fått svetsa på en skruv för att få ur. Så var det Ville som var lite fyndig och tyckte att han skulle återanvända den här M8-skruven. Så han har svetsat skruv på skruv på skruv för att få ut de här. Så vi fick ett litet parisertorn av gamla folkvagnsskruvar. Så det ser lite lustigt ut. Idag är ju tanken att vi ska gifta ihop karossen med plattan på något vis. Vi har ju faktiskt inte riktigt kommit fram till hur det ska gå till än. Ja, vi vet ju hur de ska sättas ihop, men just själva förfarandet att få in plattan under bussen eller att få bussen ovanpå plattan, det får vi se. Det är det du ska få dokumentera nu. Vi har tagit in en hjälpreda, en kompis som står med som backup ifall det skiter sig för oss. Så vi får se, det blir muskelkraft eller domkraft. Det visar sig. Hur fan ska vi lösa det här då? Ingen aning. Det här är inte så
superduper hälsosamt att stå och slipa ihjäl. Nej, inte så att säga. Nej. Nu ska jag hämta vinkelslip och skrapa bort rost och sen är ju de här galvade. Och egentligen ska man inte svetsa i galvade grejer för att det bildas väldigt tråkiga gaser om man svetsar i det. Så att man måste vara noga och slipa bort. Men det kommer ryka ändå så att ja, det är inte helt ofarligt att bygga bil alla gånger. Men man får minimera riskerna så gott det går. Vi ska prova att skjuta in ramen under karossen till att börja med och se om det funkar. Det borde göra det med de här stagen vi har satt upp. Men nu sitter han fortfarande fastsvetsad i jiggen så att vi lär ju plocka loss han i jiggen först. Oh satan! Jag behöver ha någon här bak. Ja, det går bra. Så, nu är vi snart inne här. Så, det går bra. Ja, inga händer under. Ja. Bra. Det gick ju bra. Bara lägga. Tycker du om att ni har fikapaus? Ja, vi bor ju i Sverige så att vi lär väl upprätthålla vårt rykte som fika svenskar. Nej, men så det är fint. Nu är ju den största utmaningen på hela projektet egentligen. Tänkte att vi ska lyfta den för handkarossen. Ja, vi ska prova i alla fall. Går inte det, då får vi hålla på med pallbockar och grejer. Ja, 1, 2, 3. Nej, det gör vi inte. Det är för tungt för att få någon precision i det. Vi provar att se om det går att snika in. Ja, men det gjorde det. Vi vill nog ta bort verktygsvagnen. Är du säker på det här nu, Willem? Har vi någon bättre idé? Vi är nästan inne i väggen och vi är nästan inne i domkraften. Prova att släppa ner lite sakta. Se vart Ska jag ge dig allt nu? Ja. Den kan stå på 3 punkter. Om vi säger att William lyfter upp den med ytterligare ett par dess. Ja, Fräser fast dem. Då när vi lyfter då blir den ju 2 dess högre här. precis. Då kommer det gå. Då är det inga problem Så sen. då behöver vi bara lyfta i bak och en som styr. Ja. Planen är att de främre armarna på bussen ska gå ner i marken och höja upp den en bit. Med att vi lyfter upp bakänden med domkraft. Sen kan vi förhoppningsvis plocka ur domkraften in under och bara skjuta in plattan in under. Det låter enkelt. Hoppas det är lika enkelt. Om vi kommer fram lite så har vi plats här. Annars skulle jag ta en lite till. Nej, Micke, vi tar högre. Jag ska se hur det ser ut. Ja, vänta, ska vi se. Nej, det går. Ja, vänta, ta det lugnt. Du har hakat i från... Värmeröret, ja. Nej. Så. Snyggt. Sådär. Nu. Ja, där. Sänk ner nu. Oh, snyggt. Perfekt. Det är en stor dag för den här bilen. Alltså det är liksom största dagen för den här bilen sedan den rullade av bandet i Hannover. Nu är den ju räddad till eftervärlden. Det har ju bara varit ett vrak i jättemånga år. Ett tomt skal. Nu är det någonting igen. Om bilen kunde tala så skulle den nog säga tack till oss just nu. Eller så skulle den vara arg och säga låt mig dö och vila. Vad gör du nu? Här kommer yttertröskeln hamna. Och så kommer vi lägga golv över inåt här. Och tanken
med att köra bubblaplatta var dels för att vi skulle få en modernare typ av bakvagn. Men att på en buss original så har vi ramen och så ligger ett balksystem uppe på och sen under till så är det ingenting. Men jag tycker ju om att skapa saker av ingenting, så att då blir det helt enkelt att vi kommer ha luckor i golvet. Så ska man ut och åka kan man ha med sig verktyg som man kanske ska använda om 3 dagar, någonting som man inte vill ha ligga framme. Man kan lägga in domkraft, varselväst, varningstriangel och sånt du inte vill använda men att du ska ha det med. Metspön, vad som helst. Och på med ett golv, det är perfekt. Ja, vi har kryssat ihop hytten här så att vi kan justera in. När jag har ett par dörrar som är färdiga så ska man kunna passa in. Det här ska såklart flyttas bort med kryssstag här. Och nu har vi gjort så att jag har sparat lite extra. Nu blir den här tejpen skadad, men sådär. Jag har sparat lite extra så att det går att justera in det här på plats. I och med att vi har ju dörrfästena här. Så att vi får en exakt passform. Så att det går ju att justera isär. Och då är det gjort så att det här ytterskinnet är sparat så mycket som möjligt så att det överlappar underplåten grovt. Så här har vi en prognos på ungefär vart det ska kapas. För att jag kommer använda en 1 mm kapskiva som jag snittar, så kommer det bli en perfekt spalt att svetsa i. Och då sätter man i såna här fiffiga saker. Att man matchar ihop dem. Här kommer plåten vara, så sätter man i den här. Och så skruvar man åt så hamnar de i exakt samma läge så att man får en perfekt passform hela vägen. Målet med den här bilen är ju att det ska inte synas att vi har gjort någonting. Det kommer ju fortfarande se ut som ett skogsvrak, men egentligen har vi gjort väldigt mycket. Så att hålla på med ett skogsvrak, det är lite som att leka i Photoshop. Om du har gjort ett bra jobb, då syns det inte att du har hållit på. Men om du verkligen ser att ja, men det där stämmer inte och så, då har man gjort ett dåligt jobb. Vi jobbar väldigt mycket för att det ska se ut som att vi inte har gjort någonting. Det kan ju verka patetiskt, men så är det när man håller på med skogsvrak. Så nu ska vi knyta ihop säcken. Och så göra det roliga helt enkelt. Jag tycker sånt här är kul också, men alltså fixa inredning, lite olika features vi tänker att bilen ska ha. För vi vet ju vad vi vill använda bilen till. Så att det finns en klar plan för vad det kommer att bli framöver. Ja, men det blir ofta så. Han sätter väl mig och Linus i arbete, sen är han i sin egna värld. Och sen hör man hämta hammare! Och så ligger han under bilen och liksom bara, fort ska det gå! Alltså verkligen så här, man bara från ingenstans också. Så ja, det brukar vara lite kaosartat, men ja, jag har lärt mig leva med det.